Hej och välkomna till odlingsdagboken. Jag heter Daniel och driver företaget Jordnära. I den här videon ska vi visa hur vi döljer av ett område av trädgården som vi inte tycker passar in med resten av trädgården, men som ändå är praktiskt och som vi behöver för att kunna sköta våra odlingar. Men först ska vi in i växthuset en stund och titta på hur det går för tomaterna. Nu har tomaterna verkligen växt till sig här i tunnelväxthuset och de når hela vägen upp till uppbindningen. Och därför ska vi idag luta tomatplantorna så att de får mer plats på höjden att växa på. Jag har bestämt mig för att luta dem åt det hållet. Så att den här plantan ska flytta dit, den ska flytta dit och allting ska lutas åt det här hållet. Så jag tror att det första jag ska göra faktiskt är att flytta den här till de här lite tillfälligt. För att kunna nå. Då snurrar jag ut lite mer snöre. Så mycket som behövs. Och oftast har jag märkt att det räcker att snurra av ett halvt varv. Det blir ganska lagom för att få den att sträcka sig över hit. Då var den sista tomatplantan flyttad. Och det som är fiffigt med det här snurrsystemet är att de tar exakt lika mycket plats som innan. Den här plantans ursprung är ju i den krukan där. Tack vare att man lutar dem så kommer de ner lägre. Och vi kommer kunna ha tomatplantor som ger skörd längre tid. Här är vi på baksidan av vårt odlingsområde. Det är ju liksom en projektplats som vi har skämts för ganska mycket. Där man, ja men här landar lite plantor som vi inte vet vad vi ska göra av. Det finns rabarber som vi plockade upp förra sommaren redan. Som ja, vi ska nog använda den någonstans. Och här har vi också våra komposter. Så vi har funderat lite på hur vi ska hantera den här projektytan. Och nu har vi kommit på en jättebra lösning. Vi vill ha kvar projektytan och den ska vara precis så här stökig som den är just nu. Men vi täcker för hela ytan med ett litet plank. Och det här planket blir ju perfekt att odla emot också. Planket byggdes på ett ganska enkelt sätt. Rejäla stolpskor som vi slår ner i backen. Sedan sticker vi 70x70 virke där i. Gör en liten regelram på baksidan och spikar på lite brädor. Så målar vi dem sen. Så det är verkligen ingen komplicerad konstruktion. Har man en hammare, skruvdragare och såg så klarar man utan problem att bygga det här även om man inte är speciellt byggig eller tekniskt kunnig. Tanken är att det ska växa lite på det här planket också. Något vi har funderat på är om det ska vara klätter, hortensia, klematis eller vildvin. Eller ni kanske har något jättebra förslag på vad som skulle kunna gröna och lumma till det här planket lite. Skriv gärna en kommentar. Jag tänkte lite snabbt berätta lite om hur vi gör med våra komposter också. Vi använder kompost i pallkragar. Och i pallkragen så har vi en pallkragesäck. Och den här säcken gör det väldigt smidigt att hantera komposten vart efter som den förmultnar. Tack vare att kompostmaterialet ligger i en säck så
åker ingenting ur pallkragen. Och pallkragarna håller också ganska länge när man har säckar i dem, så att inte jorden eller komposten kommer i kontakt med virket. Vi har flera pallkragar som vi fyller på efterhand. Och märker vi att det börjar bli lite för fuktigt i dem, så har vi ett enkelt lock som vi lägger på som kan göra att det får förmultna lite i fred där. Och sen så får den stå ett år. Vi kanske rör om den någon gång, gräver över till en annan. Och efter ett år ungefär så har vi en perfekt kompostjord. Vi fyller även på de här med trädgårdspinnar, gräsklipp, löv. Det kan bli lite jord också emellanåt. Om man gräver upp en bit gräsmatta kan de hamna här i. Och mycket klipp och skräp ifrån odlingarna och växthuset naturligtvis. Så de fylls på hela tiden och det gör ju att vi har en bra tillgång till egen kompostjord. Vilket är en superlyx att ha här i trädgården. Hoppas ni gillade det här avsnittet av Odlingsdagboken. Gjorde ni det så klicka gärna på den där gilla-knappen. Prenumerera på våra kanaler så syns vi igen nästa gång. Hej då!